Ja. Hur är det här inne då? Det är fint här. Jag har en kamera. Ja. Jag har inte sett hur det ser ut på dagen. Här inne har jag inte varit. Det här så ungar har gjort sin sprit. Ja. Alltså det är fortfarande lite obehagligt. Jag måste... Nej. Vi får inte ut igen. Jo, där är ingången. Snart dör batterierna. Skulle du vilja gå här inne helt själv på natten? Nej. Jag gjorde det. Du är dum. Du är helt... Ja. Vadå, är det här typ såhär... Alltså det är jag svär till någon här inne. Någon. Men jag har varit här förut. Jag kan sluta filma, eller? Ja, jag vill. Vänta, jag fortsätter. Det kan ju finnas en läskig uteliggare här inne också. Ja, det kan det. Vad läskigt. Där inne är det där rummet med stolen i mitten.